Sveriges makalösa föräldrar och barn utmanar politikerna valåret 2014. Hej, jag heter Karlin och jag är 20 år. Sverige har fått kritik för att barn inte får vända sig till barnombudsmannen med klagomål. Därför undrar jag, anser ni att barn själva ska få vända sig till barnombudsmannen? Vad tycker ert parti om detta? Det är ju så här att den ska ju efterlevas i Sverige. Och jag skulle vilja säga att det finns stora brister här. Både inom kommunala sektorn och även inom den myndighetssektor som vi har. Vi måste jobba mycket mer på det. Sen pågår det faktiskt en utredning om det ska bli lagstadgat eller lagstadgat eller inte. Låt oss vänta in och se på det. Men en lag och lösningen på allting undrar jag också. Är det inte att vi verkligen ser till att det blir förevigat och att vi följer upp att det verkligen efterlevs?